Hejsan hejsan allihopa, Marcus här. Idag är det måndag och vi kör ett nytt avsnitt av Monday Morning Hustle! Gött att det är måndag igen, riktigt laddade. Egentligen är det inte måndag för vi gör detta på en torsdagkväll, men det är riktigt laddat så att vi måste göra detta denna måndag och lägga upp detta. Idag har jag varit på föreläsning med en mentor till mig och en bra vän till mig som heter Christer Rasmusson. Jag har även börjat läsa hans bok som är riktigt grym, som handlar om hur man vänder drömmar till verklighet. Och det är ju det vi alltid jobbar för, att driva oss framåt i personliga utvecklingen. Men nu har jag stött på en liten grej i den här boken som jag tycker är fantastiskt grym. Och det handlar om livets balanskonto. Och istället för att jag ska pladdra och berätta vad det handlar om, så har jag faktiskt Christer Rasmusson här som kan ta tag i detta och berätta för oss vad detta handlar om. Så det ska vi göra idag. Så varmt välkommen Christer, så ska du få prata lite om livets balanskonto. Varför är det viktigt Christer att ha ett balanskonto i livet? Ja, det ska jag förklara. Det hjälper oss kanske att se vad det är vi verkligen borde ha fokus på. De flesta av oss lägger fokus på vad det är vi vill ha. Den här modellen visar istället vad det är kanske vi behöver göra för att få det vi vill ha. Och det gäller inte att jaga det vi vill ha, utan det handlar om vad vi behöver göra för att få det. Så det finns en liten modell som hjälper oss att se, istället för att jaga vad vi vill ha, så behöver vi istället lägga fokus på vad vi behöver ge. För när vi väl ger, då får vi det som vi vill ha. Grymt. Vad kan man få ut av att göra ett balanskonto? Kanon, det ska jag jättegärna förklara. Som ett vanligt konto, när det gäller ett bankkonto, så spelar det ingen roll vem som har satt in pengarna till dig. Du har ju möjlighet att ta ut dem eftersom det är ditt konto. När det är ett balanskonto i livet så funkar det inte samma sätt. Om du ska kunna göra uttag i livet, så är det också du som behöver göra insättningarna. Och det är den här modellen visar. På den ena sidan står det vad jag vill ha ut av livet. Och det är bra att veta vad det är man vill ha. Men det kanske inte räcker med att veta vad man vill ha, utan istället behöver lägga fokus på vad behöver jag göra för att få det. För att det ska bli en balans i ett balanskonto så krävs det två kolumner, annars blir det ingen balans. Vi talar om debet och kredit. Så här står det vad jag vill ha ut av livet. Och på den här sidan för att skapa en balans står det vad jag vill ge livet. Vill jag ska gå igenom mitt balanskonto? Vad ja, är jag? Jag tycker ju självklart att du ska få prata här. Ja, men då gör vi det så att förklara lite hur det kan se ut. Jag har identifierat att det är tre saker jag vill ha lite mer av i mitt liv. Det första är inre frid, achieve excellence och framgång. Achieve excellence, alltså det jag gör, det jag vill göra riktigt, riktigt, riktigt bra. Och det är kul att jag vet vad jag vill ha, men igen, det räcker inte med att veta vad jag vill ha. Jag måste sedan lägga fokus på vad jag behöver ge för att få det jag vill ha. Och i mitt fall handlar det om inspiring people to live their dreams. Jag kommer fram till att det är det jag brinner för. Det är där mina talanger ligger. Det är alltså, ja, för att tala om erotik, det är vad jag går igång på. Att få inspirera människor till att leva sina drömmar. Och vad jag då har erfarit i livet är att livet är inte orättvist. Livet förväntas inte att jag ska göra detta hela tiden till alla människor jag träffar. För att om 30 eller 40 år som jag har tur för att uppleva lite av det här. Det funkar inte så, utan min erfarenhet, Marcus, är att så fort jag får vara med och inspirera någon till att våga ta steget mot sina drömmar, ja, men då får jag uppleva inre frid, achieve excellence och framgång. För det är så jag mäter min framgång, hur många människor hjälper jag att jaga eller förverkliga sina drömmar. Jag brukar dra den liknelsen när man spelar enarmad bandit. Jag vet inte om ni någon gång har gjort det, men för att få någon chans att vinna så måste man dra spaken ganska många gånger. Så funkar det inte i livet. Varje gång jag drar med spaken så får jag utdelning. Så det är lite det hjälper oss att se, ja. Ja, det är riktigt grymt. Christer har coachat lite över 250 personer, så jag tycker att man vet vad man pratar om och man har fått tillfälle och chans för att göra det. Och det har jag all respekt för. Så att, vill ni veta mer om detta, läs Christers bok. Den ser ut så här. Och den finns att beställa på eBay. Det går även att ta kontakt med Christer, så hjälper han till med det. Och det fetaste är att Christer delar ut möjligheten till att faktiskt gå på sådana här seminarier. Det kostar en liten slant, men jag menar investering är det vi pratar om, eller hur? Men det är skitviktigt att kunna komma på sådana här seminarier där han personligen berättar vad han coachar andra människor.
hur han går till vägen när han coachar, vad han försöker få fram för budskap och vad han försöker hjälpa andra människor med. Det är helt fantastiskt. Det finns alltså 5 sådana här möjligheter som man kan få lära sig, där man kan ta fram sitt eget varför, hur man ska bli en bättre förälder, hur man ska bli bättre make, hur man ska bli bättre ledare, hur man ska driva en business bättre. Alltså det finns no end to the possibilities. Och det här seminariet som jag har sett idag, det är riktigt grymt. Och jag är riktigt, riktigt stolt, som jag har sagt innan, att vi får vara en del av Team McCartney som Christer driver och leder och har mentorskap på oss flera. Vi har varit 5 riktigt hungriga människor här idag. Och det finns ingenting bättre med PU. Så har ni den minsta frågan, den minsta förundran över någonting, skicka ett PM till mig eller sök upp Christer på Facebook. Kolla in hans bok så ska vi hjälpa er så ni hamnar rätt i livet, rätt på vägen. För det lovar jag dig, det kan vi göra. Och vi kan verkligen få dig att hitta ditt varför och vad du ska göra för att komma till nästa nivå i ditt liv. Så det var allt jag hade för idag. Jag tackar så hemskt mycket för att du tittade. Beklagar om det var lite halvdålig kvalitet på detta. Det är telefonens begränsningar och ljussättning. Men än en gång, vill ni veta mer om det, kontakta oss så hör jag gärna tillbaka av och berättar hur man går tillväga. Ha det riktigt gött och ha en riktigt bra måndag. Peace! Ha det så gott, hej hej! Hej!